Välkommen till en ny vlogg. Idag är jag med mig Angelica. Yay! Länge sedan! Och vi ska köra Ben. Yes, ben och rumpa. Yes. Så häng med. Ja, då kör vi. Nu det är att vi kör smittmaskinen, böj, men det vi gör är att vi kör först 4 breda, sen kör vi 4 smala och det bränner ganska bra. Så! Är satan ett svärord? Ja. Är det? Det bränner som tusan. Okej då. Så kan man säga. Nej, som Vad pipljud här. som väldigt mycket. Som väldigt mycket fräsch i rumpan. Sån grej. Angelica, berätta, hur brukar dina benupplägg se ut? Jag brukar köra mer färre reps liksom. Och väldigt tungt. Så inte lika mycket flås och mindre vila utan lite mer vila, tyngre, färre reps. Och jag kör en blandning av alltihopa. Oftast. Vissa pass gör jag typ bara tungt. Sen så nästa pass så kör jag typ bara intensivt. Och idag ska vi köra en blandning. Ja. Så vi får in lite av varje. Precis. Jag behöver liksom få igång det här flåset liksom. Jag fattar. Ja. Men jag brukade ju köra mer en mix förr. Men sen så var det som att jag bara gled över på bara. Men det blir så också, speciellt tycker jag om man har motivationsdipp. Då tycker jag det är roligare att träna tungt. Och så här verkligen gå in för de sätten. Och hålla längre vila. Exakt. Så då klarar huvudet det mer än om man pressar sig själv med flås och tid och puls och allt vad det innebär. Jag tycker det är så skillnad med i typ hur känslan är. För jag vet typ själv så här, hur jag klarar av att köra tungt. Så att det är, som du säger, mentalt och hur det känns. Att så här, då kan jag typ så här. Exakt. Så här, men jag kan bli så, nu är jag så ovan vid det här. Mer brännan, annan typ av känsla på det. Så då blir jag så här, gud det är så kul att mixa. Men det kommer mer tungt snart. Står och flexar. Som vanligt. Nej, men nu är det övning nummer 2. Och vi ska köra benpress. Vi kommer värma upp på 100 kilo. Sen ska vi faktiskt addera vikt och sen ska 153. Är det 153? Den här är 53 i startvikt. Nej men 153 kilo börjar vi på. Sen ska vi faktiskt sitta på den här. Som lite extra vikt. Det blir kul. Det blir roligt. För lite åktur sådär. Ja. Har du med dig biljett? Biljettkontroll här. Jävlar vad det... Vi ska ju åka då så bara så biljetter. Ja, men det är klart. Kolla vad kreativ hon är. Vi följa lagen. Så, Tack så mycket, välkommen ombord. tack. Men gud, tänk om den här brakar ihop nu. Nej, jag åkte den här Ska jag förut. komma på? Är det så här eller? Jag hoppar på. Och så kan du sitta på den här liksom. Varför sitter nu bara? Du,
Jag är typ livrädd. Så eller? Är det okej nu? Tänk om jag klämmer ett finger eller 3. Ska jag vara själv? Ja, det kan jag också göra. Okej, jag är redo. Kom igen nu. Bra, Bettan. Kom igen nu. Starka Bettan. Nu är det lite vadträning på det här då. Kändes det bra Denise? Ja, ja. Gå. Vad kul. Jag vet, det ska vara hårt. Hårt. Så ja. Ja, kom igen. Hur många ska vi göra då? 12. Det vet jag inte. Angelica, Yes! you're back to old days med Converse. Hur Jajamensan. kommer det sig? Du, att alltså när jag började liksom träna och så här med ben och så körde jag först helt utan skor. Och sen började jag köra med Converse. Så jag har liksom lärt mig att ha Converse. Jag testade liksom andra skor med. Men det är som att det går inte, eller det går men Ditt det är inte lika bra. nervsystem har ju lärt sig att när du gör vissa övningar så har du haft de här skorna från start. Exakt. Vilket när du byter skor så tror kroppen att då får du en annan vinkel på foten och då blir kroppen också i en annan vinkel. Exakt. Fattar. Så blir det som en ny övning. Ja. Det är därför Det är ju du bara får att de bättre ska vara kontakt. platta liksom. Det är det. Och det är ju bra, för jag får jättemycket frågor om varför jag har Converse. Och det är ju för att de är platta, vilket är väldigt bra när man kör ben. Jag med. Men det där är väl typ såhär, eller inte lyftarskor, vet du Det det? här är typ så här riktiga gymskor ska jag säga. Du kanske är crossfit i dem, du kanske är gymskor, allt möjligt. Så de här har jag haft i flera år. Det här är dock en ny modell. Men modellen innan det har jag haft i flera år. Och det är samma som Angelica säger. De är platta, de är stabila. Men de är väldigt bra. Mina heter Nike Metcon 6 och dina heter Converse. Ja, mina är bara vanliga Ja. Converse. Och båda är lika bra. Ja. Det som är bra med de här tycker jag, att om man vill ha inlägg, lyftarinlägg, så följer det med. Ja, man kan lägga i det i liksom. Ja, det är så skitbra. följer med skon. Och då är det lite lättare att göra böj. Dock så tycker jag nog att jag har ganska bra djupleder i mina böj så att jag behöver dem inte riktigt. Men för en nybörjare eller de som föredrar det finns det skitbra. Nice. Skitbra. Ja, kom igen. Bra Denise, kom igen. Nu gör du massor. Ja, kom igen. Bra. Kom igen. Bra. Nu lyfter jag halsen bara. Stark. Kom igen. Övning nummer 3. Och nu ska vi köra något som vi båda egentligen inte gillar speciellt mycket. Och det är kickbacks. Men den här variationen gillar jag väldigt starkt för den är tung och den är väldigt isolerande. Och det är kickbacks i Smith-maskinen. Det är första gången jag gör det. Ja. Jag har ju kört bara sådana gamla hedliga kickbacks i antingen då vanlig sån maskin eller så har jag kört i en sån specifik maskin som är liksom byggd för bara det. Exakt, och den maskinerna i sig är ju ganska isolerande fast de är väldigt strikta också så de kanske inte blir så personligt anpassade för kroppen alltid, Nej. tycker jag. Och i kabelmaskinen så är den nästan för rörlig. Det gör att om man inte har kontroll på bål och höft så kan det bli ganska sladdrigt, man får som ingen kontakt. Så att, men den här tycker jag att den är ganska bra. För då kan man reglera vart man står beroende på hur lång man är, fram eller bak. Och sen så är det bara att pressa så långt upp man kan. Så får du Beroende visa på hur då. långa ben man har. Jag har ju inte jättelånga ben jag, men nu kör vi. Vissa Smith-maskiner är ju roterande hela vägen. Och den här är
inte roterande hela vägen. Men det kommer ändå falla framåt. Så det jag gör här nu, kan ni hänga med här? Det är att jag helt enkelt bara sätter fast den. Så här. Så. Nu kommer den in. Smart! Precis. Nu kommer den rulla. Fram. Så nu är den stor hela tiden. Alltså jag blev väldigt imponerad måste jag säga. Jag blev faktiskt så på riktigt. Jag har aldrig tänkt. Alltså det är de här små grejerna som gör det så jävla bra. Eller som gör det väldigt bra. Det underlättar. Ja. Inte svära. Det jag gör då, det är att jag ställer mig på alla fyra. Tar hälen. Och så lutar jag mig lite framåt. Och pressar upp den helt enkelt. Så man kan squeeza också blinka. Och man behöver inte gå ända ner. För här har man ingen kontakt i alla fall. Utan det räcker att du liksom squeezar 90 grader. Squeezar 90 grader. Nu är det Angelikas tur. Vi ser vad hon tycker. Ja. Så får vi se om tekniken är okej eller du kanske... men det har du får peta lite på mig. Men det där kan du ju. Det man kan tänka på för att stabilisera höften är att om du går ända upp. Ja. Ser du hur hon vinklar upp höften då? Och så kör du en gång till. Så stannar precis där du tar. Exakt. Ser ni kontakten här? Och samtidigt så håller hon höften. Så att det man gör är att man går ända upp. Men inte så högt upp att man tiltar höften. Så pressa där och håll höften. Men gå inte ända upp. För den där lilla biten, den skadar mer än vad den gör nytta. Exakt. Det känns nästan som att man tappar kontakten. Perfekt. Exakt. Än när man liksom håller. Det är bra. Ja. Bra tips. Det tar som fan alltså. Du tycker det? Ja, det känns skitnice. Det var kul. Ja. Är det någonting att rekommendera? Ja men verkligen. Alltså det är skitnice, det blir så kontrollerat liksom. Så ja, nice. I like. Okej, nu ska vi köra en av mina favorit abduktormaskiner kan man säga. Och det vi ska göra nu är att vi kör droppset. Det innebär att man droppar vikten när man inte orkar mer. Så kör man några till. Det bränner så in i bomben. Men jag tänker gå igenom lite teknik först. För jag ser många gör lite galet i den här. Det man inte ska göra. Svanka och bara gå bananas helt enkelt. Man ska ha lite kontroll. Men så här ska man inte göra. Alltså jag vet inte om ja men liksom så här och typ lite för lågt ibland och lite så här ser jag många som kör också. Vad fan liknar detta egentligen? Jag vet inte, det ser ut som en fisk som Ja, men det gör ju det, typ Hitta Nemo. Det kanske var att överdriva. Men det jag vill säga är att man ska inte stå för lågt, inte för högt. Och man ska absolut inte svanka och svinga med kroppen. Utan man ska strikt 90 grader. 90 grader. Eller precis under funkar också. Så. Raka ryggen. Pressa med knäna. Och märk då att jag har höften helt stilla. Jag låter bara skinkorna få jobba liksom. Det tar, kan man säga. Ja.
Ser det bra ut? Ja, det är så. Det är så. Magiskt ut. Wow. Kändes det bra? Jag kände mig lite uttittad, jag. Nej, Så jag man tittar på dig kollade förr. rakt upp i... Det känns bra. Den här brukar jag faktiskt ändå köra. Jag gillar den. Jag brukar köra den eller den som är framför. Ja. Jag gillar den här liksom, för det tar väldigt bra. Exakt. Så att jag gillar den här. Jag brukar köra superset nowhere. No shit. Ja, du kör Jag brukar köra med gummiband. Ja. Ja. Nej, men jag brukar köra superset med den och den. Nice. För då sitter man ner och trycket är nog helt annorlunda i den Exakt. än vad det är i den. Ja. Så att det är lite kul. Har du några bra tips för övningen från din sida? Nej, det är ju det som Denise sa, att man måste ha, alltså svankar man håller på eller för mycket i konstiga vinklar håller på, då får man ju inte samma kontakt. Utan Exakt. du ska ju verkligen känna att du hittar det där, att det liksom, nu känns det Exakt. riktigt. Exakt. Ja. Så det är ganska basic egentligen. Men det jag alltid brukar ge tips om, det är att man ska falla in med höften. Ja, precis. Och Så det, man får det är kontakten. nästan något som man måste öva på även i alla andra övningar. Ja. Så man spänner bålen, tiltar in skinkorna och får en rak linje. Så man ska inte svanka så, inte så. Nej. Och det hjälper inte heller att bara spänna skinkorna, för då är bålen lös. Så in med höften, spänn bålen. Det som jag skulle kunna ge tips på i sådana fall, det är väl att många kör för tungt för Ja, att det då har jag. tappar man lätt. Så hellre att man sänker vikten och hittar verkligen kontakten och kör lite fler då, så att man verkligen känner att man får det där. Det är väl typ det tipset jag ska köra, eller Exakt. säga i sådana fall. Man Ja. ska liksom... Men det kan jag verkligen hålla med om, att många kör för tungt och då orkar de inte heller pressa ifrån Exakt. 100%, utan då blir det de här små repetitionerna. Då får man inte den här fulla extension. Kontakt, ja precis. Ja, precis. Så pratar jag engelska. Range of motion. Range of motion. Nu kör vi! Ja. Ja. Gud, jag bränner. Och där var vi klara! Ja! Bästa! Har du en pump i rumpan? Ja, alltid. Även när du vilar tänkte jag säga. Men du! Ja, men nu är jag bara klara och Ja. hur känns det? Det känns skitkul. Alltså så här. Jag tycker det är alltid kul att träna med dig. Ja, men jag tycker också det är jättekul. Och det är det som är så roligt med att så här, oftast har man ju sitt upplägg. Jag har ju ett upplägg som jag alltid kör. Och jag kan tycka att det är så kul att köra någonting, alltså få lite input från någon annan. Och liksom så här, hitta nya roliga övningar som man liksom kan i så fall vara- kan blanda in i sin liksom så här. Det tycker jag är skitkul. Exakt. Så Och det behöver inte vara helt ny övning, utan det kan vara en variant av en övning som man redan har kört. exakt. Exempelvis smittmaskinen. Vi Ja. körde breda och smala istället för bara vanliga. Exakt. Så tack så jättemycket för att ni har kollat och glöm inte att prenumerera och likea om ni gillar det här. Och vill ni se mer av det här så kanske vi ska köra ett annat pass. Det tycker jag. Ja, det så vore skitkul. Kommentera nedanför vad vi ska köra för nästa pass i så fall. Ja. Tack så mycket för idag. Tack för idag!